ska ni få se. Jag och Tina kommer att framföra ett fullkomligt livsfarligt maginummer. Jag vill att ni noterar att kameran inte klipper förrän det här numret är över. Jag kommer att klättra in i den här lådan. Tina kommer att klättra in i sin racerbil. Hon kommer att köra ner dit, köra tillbaka och köra rakt över lådan. Mitt jobb är att ta mig ur innan jag blir överkörd. Så du menar att med dina magiska krafter ska du alltså komma ur låda? Jajamensan. Jaha du. Det ska bli mättsamt nu att se det. Så du är helt säker? Du vill att jag ska verkligen stänga in dig? Ja. Okej. Ja, då kan jag berätta för dig, Charlie, att silvertejp, det använder vi oss utav i Dakar för att klara ut av alla hinder i ur och skur, kan jag säga. För att det är vårt hjälpmedel, och när vi tejper bil på dagarna, då håller den ända till mål på kväll. Så för oss är den här silvertejpen någonting som är förenat med säkerhet. Så att när jag tejpar in Charlie här, då har han inte en chans att komma ut. Så jag hoppas verkligen att hans magiska krafter kan hjälpa en att komma ut. Och sen, säkerhet går ju före, för ska jag köra över nu? När han ändå är så kaxig och säger att jag kan göra det, så kommer i alla fall jag att ladda fullt. Trolla ner dig igen. Kom igen, prova att hoppa. Nu är det bra med magi för min del. Tina!